Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Vad säger du om säsongen så här långt? Men det är väldigt bra tycker jag. Alltså, vi har satt som mål att vi ska bli bättre än förra säsongen och det håller vi på att göra nu. Så att, kul och spännande. Fick ett lite bättre lag här under vår sommar här som ni startade säsongen med. Ja, gud ja. Vi har ju Linnea Wallgren som kom hem från Ändre och Adina Augustsson och Alexander Terner och Rebecka. Så det är väldigt bra. Vad säger du hur det har sett ut i matcherna tycker du? Jo, men det har sett bra ut tycker jag. Det är ett helt annat spel och vi har ju ett helt annat lag än förra året. Så att, ja, men vi fortsätter på det vi håller på med. Har det påverkat taktiken någonting det här att ni har fått massa nya spelare som ni har förändrat? Men det är det väl såklart. Alltså, de ställer ju höga krav på oss och vi ställer ju höga krav på dem. Så att, ja, men det blir ju bättre med allt. Det är ju bara att försöka slipa på mer detaljer nu så att vi blir bättre och bättre. Och sen så har ni ju varit ett lag som kanske har varit strax utanför slutspelet. Nu är ni på slutspelsplats. Vad tänker du där? Jag tänker att det är bara att fortsätta så som vi har gjort och fortsätta slipa på detaljer och bli än bättre. Så får vi se vart det leder. Det är ju mycket jämna matcher. Någon gång tappar man på slut och så där. Hur känns stämningen i gänget? Nej, men det känns bra tycker jag. Alltså, alla vill ju framåt hela tiden så att ja, det är bara att fortsätta som vi har gjort nu tycker jag. Men vad har ni för målsättning då med säsongen? Vart vill ni sluta? Det vi har sagt är väl att det ska vara bättre än förra säsongen. Och det står vi fortfarande på. Så får vi se hur långt det leder. Och det är slutspel? Ja, det vill man ju såklart. Men bättre än förra säsongen. Vad tror du om chanserna till den där slutspelsplatsen då? Så ni kan få bjuda publiken här på några slutspelsmatcher? Nej, men goda tror jag. Eller tycker jag. Det är bara att vi kommer fortsätta så som vi har gjort nu. Och ta flera kliv i spelet så kommer det nog bli bra. Det var länge sedan det var riktiga slutspelsmatcher här i stan. Ja, det var det. Det var det. Är det dags? Ja, det tycker jag. Lisa Rengärde, Karlstad innebandy, 8:e säsongen. Ja, stämmer bra det. Det är ett tag skulle jag vilja säga. Vad har hänt under de här 8 säsongerna tycker du? Mycket har hänt. Alltså väldigt mycket har hänt. Allt ifrån lagmässigt och runt om. Så att otroligt mycket har hänt under 8 år skulle jag säga. Jämför lager då, som ni har nu då, med de tidigare upplagorna? Oj, speciellt i år så har vi fått in 3 otroligt skickliga spelare. Om jag inte glömmer någon nu. Rebecka, Linnea och Adina och Terner, 4. Så vi har fått in otroligt rutinerade och skickliga innebandyspelare. Så vi har en bredd som vi kanske inte har haft tidigare på liksom 3 formationer. Så jag tror att det är det som är största skillnaden skulle jag säga. Hur har det känts så här långt den här säsongen? Det känns väldigt bra. Har det. Trots nu avhoppet från Moberg. Så tycker jag att det känns bra, både på plan och utanför planen. Så att jag tror vi har någonting bra på gång, känns det som. Ni ligger ju på slutspelsplats här också då, det är lite halvtätt där. Ja, men det är ju det, och det är ju som det ska vara. Det är ju bara början på säsongen, så att det är bara roligt. Och att vi ligger där vi ligger. Så vi tar liksom varje match och varje träning och försöker ta steg för varje gång vi träffas. Vad är det för nycklar som du ser då för att hänga med där uppe och kanske till och med stiga någon placering? Ja, det är väl bara att fortsätta och inte tumma på någonting. Så fort vi liksom har tillfälle att träna tillsammans. Att vi liksom lägger fokus på grundläggande spelet fortfarande men även detaljer och slipa på det. Så att vi liksom inte tummar på att bli nöjda där vi är. Utan att det är en lång process som håller på ända till april. Så att det är ju bara början så att säga. Jag får aldrig vara nöjd. Nej, så är det ju. Lydia Wallgren, en av nyförvärven tills i år. Vad kom det sig att du ville flytta tillbaka till Karlstad? Nej, men först och främst hemlängtan. Jag var iväg i 5 år. Så kände att det är dags att komma hem. Du spelar på Gotland i Ändre innebandy. Var rätt stor det, va?
Ja, verkligen. Det är den största sporten och väldigt intresse för det också. Så att, nej, men det var väldigt spännande och utvecklande att vara där. Vad har varit för några stora skillnader när du har kommit hem till Karlstad? Nej, men det är väl att jag har växt som både person och innebandyspelare. Jag har fått med mig väldigt mycket erfarenhet. Och som man har kunnat ta med sig hit. Mycket rutin har man samlat på sig. Vi spelar ganska många matcher där borta. Så att det är väl främst det. Vad säger du här om första månaderna på säsongen? Jo, men jag tycker att det ser väldigt bra ut. Vi har ett spännande lag. Många hemvändare, eller några stycken i alla fall, som har kommit hem. Vilket jag tycker är väldigt spännande. Och vi har fått ihop laget väldigt bra, tycker jag, på den här korta tiden som vi har haft. Så att, jag tycker det ser bra ut. Nu nämndes ni ju några nya spelare. Det känns som att ni har en bättre bredd och fler att rulla på nu. Ja, men verkligen. Och de som även har spelat innan har steppat upp väldigt mycket. Så att, det ser väldigt lovande ut. Vad är det som du ser som är viktigt här då, resten av säsongen? Nej, men det är väl att hålla upp den bra nivån vi ändå har haft nu de här matcherna. Sen är det klart att vi måste jobba på vårt spel ännu mer och försöka förbättra oss hela tiden och bli ännu bättre. Det är väl det. Du har varit i slutspel med andra, du har varit här tidigare, men du har aldrig varit i slutspel med Karlstad, va? Nej, det var ju det året som jag skadade mig som mitt i slutspel. Så att jag fick ju inte spela det med dem då. Så att, det är väl självklart ett mål för i år att vi ska ta oss dit. Hur är det att spela slutspel innebandy? Nej, men det är väldigt kul. Det är väldigt speciellt. Det är ju inte som en vanlig seriematch, utan nej, men man är extra taggad och man spelar verkligen för någonting. Så att, nej, men det är speciellt, men det är väldigt, väldigt kul. Emma Dahlström, du har varit med några år här nu. Ja, det har jag. Börjar bli gammal i laget nu. Om du blir hitvärvad eller om du valde att komma hit för ett par år sedan, vad säger du om resan så här långt? Jo, men det har varit väldigt roligt och givande. Jag var ju ganska ung när jag kom, eller ung, men ja, spelade i Djurgården innan och sen kom hit. Så att det var en större roll fick jag här och ja, det antar nu att jag växte in i det och tar den rollen. Det drar med boll och sådär, back här. Vad säger du om ert spel så här långt i år? Jo, men det väl, alltså helt, vi har kommit dit vi vill, känns det som. Vi har börjat rulla bollen och börjat skapa anfall och gör mål och sådär. Nej, men det är väldigt roligt att spela. En del nya spelare här också då, som har höjt upp lite. Ja, och det gör jättemycket och det märks ju på vårt spel. Vi har mer skickliga spelare och det får vi ut i vårt spel idag. Och det är därför vi börjar ta poäng som vi gör också. Det kanske märks på träningarna. Det kanske blir bättre träningar också. Ja, det blir det. Absolut. Det är mycket bättre fart än vi haft innan. Och vi har mer folk med vinnarskalle. Och ja, det är väldigt härligt att spela och träna. Du har ju heller aldrig spelat någon slutspel här i Karlstad i alla fall. Vad tänker du runt den biten? Ni är ju på slutspelsplats. Jo, det är väl klart. Det är väl någonting vi strävar efter, att komma till slutspel. Och sen allt efter det är bara ett plus. Men just nu går man väl in för att vinna allt. Så nej, det hade varit väldigt roligt med ett slutspel. Så är det något så ovanligt. Det är väl lite ovanligt i alla fall. Du är mamma och så spelar du SSL också. Ja, det är ett pussel att få ihop det hela är det. Men jag försöker så gott jag kan. Och än så länge brinner jag så mycket för innebandy så att det är värt det. Jag blir mogen utav det ena och så då kanske jag blir mogen utav till det andra också, eller? Ja, det hoppas jag, men jag vet inte. Jag är nog fortfarande väldigt omogen innebandymässigt. Men ja, jag försöker vara mogen i laget. Men det är minst slutspel som gäller. Ja, det är det. Absolut. Linnea Julin, lagkapten, Karlstad innebandy. Du har varit med länge nu. Ja, det har blivit ett par säsonger faktiskt, så man börjar bli till åren. Ja, vad säger du om utvecklingen här i Karlstad innebandy de senaste åren? Nej, men jag var ju här en treårig period för några år sedan och sen så var jag i Jönköping i 3 år. Och nu har jag gjort 3 säsonger till och inne på mitt 4:e tillbaka, så jag ser en stor utveckling både på föreningen och laget och allt möjligt. Så det är jättehäftigt att se. Ja, ni har förstärkt laget i år också. Vad tänker du där? Nej, vi har ju till skillnad från andra år kanske fått in lite mer rutinerade spelare och som också har varit med några år som jag har varit. Och det är klart att det blir en annan effekt liksom, när man får den här rutinen till sig också. Och så ni har ju varit tvungna att titta neråt någon gång här, men det har ju varit, ni har ju legat någonstans mellan nedflyttningssträcke och slutspelssträcke här tidigare. Det ska bli bättre nu. Ja, absolut. Vi har ju gett oss bra förutsättningar här på säsongen och vi ligger med där. Vi har en målsättning och
Sen så gäller det att vi liksom är ödmjuka i den uppgiften och då kan vi fortsätta att hålla oss där uppe. Men det är ingenting som görs av sig själv, utan det är ett hårt jobb och det vill jag göra. Ni har ju några favoriter uppe i Thorengruppen till exempel som kanske är svåra att rå på, men bakom det då? Nej, Thorengruppen är ju en klass för sig och ska vi slå dem så krävs det att alla gör en av sina bästa prestationer någonsin, och det gäller att vi gör det som grupp givetvis. Sen Pixbo kan vi slå i någon match och sen är det tajtare helt plötsligt, så det finns goda chanser. Vad ska de sätta för målsättning på det här då? Ja, vi har ju slutspel som målsättning som vi sa innan säsongen och den målsättningen är kvar. Sen så får vi se om vi ska göra någon summering här tillsammans när halva säsongen har gått och ifall det kommer bli en ny målsättning eller om det kommer bli samma. Så det får vi nästan återkomma med. Kapten och det här, du har varit med ett tag i utvecklingen och sådär. Vad långt kan ni ta det, tror du? Nej, men jag tror stenhårt på det här laget och vi har en stark sammanhållning och så länge vi vill och vi lägger ner oss i det här och liksom ger allt vi har i varenda träning och varenda match och sådär, då kan vi gå långt. Lycka till! Tack så jättemycket! Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter.